Här, här är det. Här. Här. Vad är det här? Ja, en grop. En grop? Ja, en stor grop. En stor grop, ja. Men vad är det här? Titta. Ja, en stor grop. En stor grop? Ja. Jag var här förra veckan. Och nere i gropen där så hade vi... Det var slaktavfall. Ja. Den natten sov jag ingenting. Ingenting. Men de kan ju ha slängt sånt med. Och varifrån kommer slaktavfall? Våra bär, vår natur, våra djur. Jag tror att det här är en fångstgrop. Jag tror det här är ett sätt att skaffa sig föda på. Ja. Har du sett? Kom får du se. Har du sett här? Granarna här. Vad är det här? En fångstgrop, det höll de ju på med på stenåldern. Ja, precis. Och jag tänker att det här är en fångstgrop för våra, ja, bärplockare. Nu? Ja, det är vad jag tror. Jag tror det. Men tror du verkligen det? Ja, det tror jag. De kommer hit och har inga pengar. Hungern, vet du, den kan få folk att... Men vadå? Vad gör de då då? Ja, men... Du menar de skulle jaga ner en älg? Ja. Älg eller björn eller... Något som ger mycket mat. Han kan ju ta sig upp igen, tror du inte det? Har du sett? Vad är det här? Så där växer inte granar, det kan jag säga det. Nej. Stanna här ska vi se. Ja, Sverker, är du beredd? Oj! Oj. Så där ja! Så kommer de. Ja, älgen och bara... Nacken går av. Tror du verkligen på det? Ja, det tror jag. Så tror jag det går till. Så tror jag det går till. Nej, jag tror du kan sova lugnt. Det kommer jag inte att göra.